Alltså att jag får vara nominerad i år igen är helt, alltså det är nästan lite svårt att förstå, för att jag hade verkligen inte räknat med det. Det är en sån otrolig ynnest att få vara en del utav ett gäng också som ju har varit och är lite utav mina idoler, alla de här kvinnorna och männen som är nominerade. Så jag känner mig ödmjukt tacksam och väldigt, väldigt stolt faktiskt. Vad utmärker en bra talare skulle jag säga, det är ett engagemang på scenen, värme, äkthet. Det märks rätt tydligt tycker jag. Att det är äkta eller inte äkta, det är viktigt för mig. Och jag brukar säga det som en av mina bästa vänner har sagt till mig, att det hjärtat är fullt av, det pratar munnen. Och det är där någonstans som jag tror att en skicklig talare landar. Mina föreläsningar handlar om arbetsglädje, om hur kul det ska vara på jobbet, och om jag ska vara den personen som lyser upp rummet när jag kommer eller om jag ska lysa upp rummet när jag går. Jag pratar om medarbetarskap, jag pratar om stress, och om det faktum att det finns ju faktiskt ingen tidsbrist, det finns bara tidspress. Och jag pratar om förändring, hur vi orkar att jobba i en förändring och må bra och ha kul också samtidigt. För att ha roligt är rätt viktigt, och det handlar väldigt mycket av mina föreläsningar om.